jag mest förvånad över förra året. Ja, det var två saker jag blev mycket förvånad över. Det ena var att det faktiskt sprang renar på vägarna. Då tänkte jag att det var så här sånt i myt som så här folk folk från utlandet har gått på. Bara, Sverige springer renar och isbjörnar på gatorna. Man bara, nej, det gör det inte. Och så bara, oj, tjena, det var en ren. Och det andra är att det är så himla mycket lövträd och björk. Nu ska vi svänga av, köra av vattnet så vi kommer till Västra Gafsele. Det är viktigt. Ja. Stor skylt av något. Vi badade i Ångermanälven förra året. Ja. Men nu är det ju härliga 14 grader varmt. Så vi får se om det blir något uppfriskande då. Här på andra sidan ligger det. Här badade vi. Det är ofta så när det kommer pensionärer eller folk som börjar närma sig pensionsåldern att de var ju liksom unga. Hur ser man det? De var ju liksom unga på rockens tid, proggen och kanske lite punk, så de gillar ju protestsånger. Det är gött att man hittar en gaps. Ja, jag har inte kollat på kartan eller någonting. Här vet ni. Vandra hem ditåt. Nu är det en grusväg. Underbara Gafsele. Ja, man känns lite förväntansfull. Ja, faktiskt. Här har vi allt. Bagarstuga, grillkåta, skolträdgård. Ja, det kan man faktiskt se. Såg och kvarn. Ja, det är mycket som händer här i Gafsele. Här har vi det. Här har vi spelstället. Här är hostelet. Så, det är redligt. Hur glad är du, Mattias? Jag är jätteglad. Jag har verkligen sett fram emot. Förra året när vi var här så hittade vi, eller vi träffade, det var några. Vad gjorde de? Men de räknade skog. Ja. Ja. Något sånt. Kändes väldigt, väldigt norrländskt på något sätt. Man sitter och snackar med skogsräknare. Det var väldigt spännande. Ja, det var väldigt intressant. Man lär sig så mycket. Man är på turné. Och vad fick du? Vad är det? Nej, alltså, de såg jätteroliga ut. Jag ser, visa. Ja, kört. Den här skolan, eller exakt den här skolan, att det bildades en skola för samiska barn. Hur långt är det här från Stockholm? 1 miljard mil. Så kan skidor. Så en riktig kvinna. Ja. Ja, det ska komma igen. Ska vi leta upp något rum då? Ja. Det känns som att Sverige på många sätt inte mår så bra just nu. Ja. Om man ser på Sverige som en person så tänker jag när vem som helst är ledsen eller besviken så tar man ofta uttrycket
ilska som reaktion på det. Just nu känns det som att det är många människor i Sverige som är, tar till ilska som uttryck. Det är lite konstigt, känns väldigt osvenskt. Så jag tänker att det är där vi, en av de sakerna vi möter, försöker bemöta. Ingen ska känna sig osidosatt. Kommer ditt folk här, kommer till de platserna som andra glömmer bort. Till de människorna som Sverige glömmer bort. Ger en chans att byta ut ilska och ledsamhet så, mot glädje. Gemenskap. Känsla av hopp och att saker är möjliga trots allt. Och att ju mer vi hjälps åt desto bättre blir det. Gör ni samma turnérunda eller har ni... Mer eller mindre. Alltså det är vissa ställen som återkommer som det här. Vi har det starkt nu. Vi hade ju anpassat volymen efter 300-400 pers. Så att ni... Ni går ju att sänka, det är inte så. Tack så mycket. Det är fantastiskt att det publiken kommer. Publiken fördubblades under första låten. Annars brukar det vara tvärtom. Liksom alla går. Folk flyr med avskyvliken. Ja, tack så jättemycket. Det är ju många som är återvändande. Så bara det. Folk visste ju vad de gav sig in på när de gick in här i vissa fall. Ja, var ju speciellt en tant, jag undrar om hon lever fortfarande. Hon var jätteglad, hon satt där. Och så, det var så fint. Jag var så sur när jag gick hit för jag ville inte gå. Men sen kom jag hit och blev så glad för det var så roligt och så energiska. Ja, det var ju fint. Ja. We just realized that some of the audience members doesn't speak Swedish. Oh, yeah. Are you right? Yeah. Sorry. Sorry. You can buy the records, they're all handmade. And if you buy the booklet as well, then you can read the lyrics and very shortly you will learn some significant Swedish phrases like... I can't remember a single lyric. Maybe you should grab a... Like, du är inte en dator, you are not a computer. That's one you can learn really fast. That's not in that... Oh, damn it, I missed it. That's one of the songs that's not in the booklet. So we... really work better in the dark, I think. But you know. Come back in winter. Yeah, exactly. Oh, we could, yeah. Is that an offer? Yeah. That's a threat. You might come back if you're not behaving. Vi är i Gafsele. Västra Gafsele. Just det. Riktigt. Det är tydligen en liten skillnad. Vilken sida av Ångermanälven man är på. Ja, precis. Och vi är på, vad heter det, Gafsele, Lappland, Gafsele Hostel. Gafsele Lappland Hostel, tror jag. Som är en gammal skola som har blivit... vandrarhem. Ja, omgjord till vandrarhem. Och de har världens finaste gamla gymnastiksal. Som är som hämtat från 50-talet. Ja, den har de fyllt med gamla skolgrejer. Så det hänger skolplanscher och allt möjligt roligt där inne. Som fanns kvar i skolan. Ja, jättefint. Så drivs det av, det är väl viktigast kanske, av två holländare som har flyttat till Sverige. Driver det med
kanske mer med hjärtat än med plånboken. Ja, verkligen. Och så får vi komma och spela. Det är ju fantastiskt. Ja, det började tror jag förra året att jag försökte hitta någonstans där vi skulle bo på vägen upp. Mm-hmm. Och så hittade jag stället. Och så skrev jag till dem, så vi ändå ska bo där, kan vi ju spela. Jo, men det var så jag tänkte att vi skulle bo här, och så tänkte jag liksom, när vi ändå, då skulle vi ha liksom en hållhake eftersom vi betalade boende. Ja, okej. Okay. Ja, ja, men då kan vi ju ändå spela. Mm. Men så blev det icke. Vi fick inte betala för boende. De öppnade sin stora famn istället och lät oss komma hit och begrad oss på boendet. Mm. Det var ju, ja. Precis som idag. Det så syns ju inte på filmen, men det är väldigt mysigt. Det var världens finaste rum. Samma rum som vi hade sist förut. Och så fick vi mat och efterrätt. Och stackars, vad heter han, Ronald eller Roland? Ronald. Han är ju väldigt förtvivlad att han inte får bjuda oss på sprit. Alkoholhaltiga drycker. Jag bara, vill ni inte ha något vin eller öl? Vi bara, nej, det är bara att ta vatten. Jag bara, vatten? Jag kan dricka vatten. Ja, vi är dåliga gäster. Ja, vi är ganska dåliga gäster. Det är ganska petiga. Nej, det är vi inte. Ja. Vi är väldigt tacksamma, men vi dricker inte sprit så mycket. Sist vi var här, då var det hela salen full med pensionärer. Mm. Alltså pensionärer verkligen, alltså inte 65-åringar utan verkligen 80 plus äldre gänget. De var inte där idag. De hade tagit sitt förnuft i fånga. Jag tänker att de inte, det inte var så planerat sist heller. Nej. Det var en ganska ung publik. Mm, väldigt. Det är roligt, det var några som var där förra året också. Och de skojar om det, att de var de unga förra året. Nu var de gamla. Mm. Ja, vi hade lite återvändande publik idag. Mm. Det var ju kul. Det tar vi oss på alla våra spelningar. Mm. Hittills. Kommer vi ha imorgon också. Ja. Så det är roligt. Det var också en som sa att vi hade ju blivit bättre både med scenkläderna och musikaliskt. Så det var ju schysst. Ja, verkligen. Det var jättesnällt. Ja. Jag tänker att vi inte är så bra. Nej, men vi är bättre. Vi är bättre, ja precis. Hon sa inte hur mycket bättre. Jag sa inte att det var bra, jag sa att det var bättre. Nej, det är sant. Hon sa inte att det var bättre. Jag gillar att prata. Man får en mikrofon. Och folk som lyssnar. Varför ska man inte då ta chansen? Antingen säga något för att göra folk glada. Eller säga något för att få folk att tänka efter. Eller i bästa fall både och. Det är vad vi gör. Hoppas jag. Det är det bästa världen vi lyckas med. Mm. Jag gillar inte band som har som bara kör på, som inte har något mellansnack. Mm. Ultimata är ju om man har liksom så roligt mellansnack att det känns som någon, att någon är så här stå upp komiker. Ja. Och så varvar man det med musik. Liksom. Bra musik. Typ Steel Panther. Steel Panther, ja. Och Spook School. Det är våra förebilder. Kan tyckas ganska långt ifrån Lars varandra. Lars Lindqvist är ju också. Ja, just det. Stilbildare i detta. Fantastiskt. Ja. Ja, man kan ju bara drömma om att vara så rolig som han är. Ja. Han är snälla. Hur trevligt. Vad härligt när folk är så här genuint glada över att man är där. Ja, det kändes som, verkligen som att det känns ju år med och dagen innan. Ja, absolut. Alla dagar mm. på den här turnén, kort och gott. Mm. Får vi se om folk kommer vara genuint förbannade av att vi är där någon fan, skrika åt oss och kasta grejer. Ja, någon gång ska vara den första. Det händer ju aldrig när vi spelar. Man tänker att det ska hända i all tid. Någon knäppskalle ska vi väl uppröra. Mm. Speciellt du med dina konstiga kläder. Ja, och åsikter. Ja. Då vet man ju att man gör någonting rätt. När man upprör någon, ja. Om idioterna blir upprörda. Ja, då är det bra. På rätt spår. Det är därför det känns som att är vi på rätt spår. Jag har inte upprört några idioter. Mm, men det kommer kanske. Jag tänkte vi prata om det på vägen hit också. Att just där att den dagen man börjar få, du vet, rasisttrollen börjar skriva. Det är då man vet att man är känd. Ja, precis. När de kommer, då har man nått ut
till den stora massan. Ja, verkligen. Så att det är någon slags betyg på att man har lyckats. Vi får se. Vi återkommer hur det känns. Mm. När det händer.